Hej och välkommen till lanseringen av Sustainable Brand Index 2023 för den svenska marknaden. Jag heter Erik Elvingsson Hedén och är vd och grundare av företaget SB Insight. Det är vi som ligger bakom Sustainable Brand Index. Och jag kommer guida dig igenom den kommande timman ungefär med insikter om den svenska marknaden. Sustainable Brand Index är idag Europas största varumärkesstudie om hållbarhet. Vi startade 2011 i Sverige och 2 år senare så expanderade vi till de nordiska grannländerna Norge, Danmark, Finland. 2017 så gick vi in på den nederländska marknaden och sedan 2020 så finns vi också i Estland, Lettland och Litauen. Så hur gör vi då Sustainable Brand Index? Jo, det är en väldigt stor studie idag som består av många olika delar. Vi har en stor del som är desk research där vi tittar vad är det som händer på marknaden, vad behöver vi ta hänsyn till och vilka frågor behöver vi ställa. Därefter så har vi 2 stora webbenkäter där vi går ut i fält någonstans runt nyår i varje land och tittar på hur man uppfattar olika varumärken, varför, men även såklart väldigt mycket kring konsumenterna och deras beteende och deras attityder. Vi intervjuar totalt 80 000 respondenter i våra 8 länder. Det är ett riksrepresentativt urval av befolkningen i varje land mellan 16 och 75 år. Och totalt så har vi ungefär 1600 varumärken som bedöms i Sustainable Brand Index i år. I Sverige har vi i år intervjuat 29 000 respondenter. Och totalt har vi tittat på 418 varumärken i 36 branscher. Nu skulle vi vilja involvera er lite grann i det här. Och det är så att i chatten kan ni se en fråga. Och frågan lyder, vilket ämne tror ni har diskuterats mest under det gångna året inom hållbarhet? Fundera lite och svara därefter en av de här 4 alternativen som finns. Så får vi se om en liten stund vilket som faktiskt är det rätta svaret. Vad är då syftet med Sustainable Brand Index? Varför gör vi den här studien? Jo, vi vill med Sustainable Brand Index som verktyg, redskap kan man säga, driva agendan inom hållbarhet och visualisera hur viktigt det är med hållbart varumärkesbyggande. Och i slutändan handlar det om att vi vill också se till att öka kunskapen om det här bland olika intressenter, konsumenter, företag med mera. Det är grundsyftet med Sustainable Brand Index. Det var det från första början 2011 när vi lanserade studien och det är det fortfarande. Och tittar vi lite på vad som har hänt på marknaden och varför vi såg ett behov av Sustainable Brand Index så ser det ut lite så här. Nämligen att hållbarhet, den gröna lilla bollen här till vänster om vi börjar där, har gått från att vara separat från varumärket. Helt ointressant kan man säga för konsumenter. Till att integreras mer och mer i varumärket och framförallt utifrån perspektivet hur man bedömer och hur man uppfattar ett varumärke. Och vi hoppas och tror såklart på en framtid med bara hållbara varumärken på marknaden, att det kommer vara avgörande för att överleva. Nu ska vi ta oss en titt på hur utvecklingen har sett ut på marknaden under det senaste året och även lite tidigare. Vi kommer titta på saker som intresset för hållbarhet bland konsumenter, men också vilka frågor som upplevs som allra viktigast. Först och främst så ska vi titta på den här indikatorn som är en sån som vi har följt sedan allra första början faktiskt, 2011 som ni kan se här. Och det är just intresset för hållbarhet bland vanliga konsumenter och det vi tittar på här är just hur stor andel av befolkningen upplever sig diskutera hållbarhet med vänner, familj, bekanta med mera, antingen ofta eller ibland. Och först och främst så vill jag alltid slå ett slag för att den långsiktiga trenden nu är positiv. Det har gått upp om vi tittar ända bak till 2011. Sen är det ju så att det går lite upp och lite ner beroende på vad som händer i omvärlden. För er som har lyssnat på oss innan så vet ni att till exempel 2016, siffran där 72%, den är väldigt hög för att det var ett klimatmöte som vi alla vet i Paris i december 2015, vilket gjorde att
det var ett stort intresse kan man säga. Och sen gick det ner lite åren efter. Ska inte bara kanske ge Donald Trump cred för det. Men det var stort fokus på honom och Nordkorea med mera. Och sen hade vi ju en all time high där 2020 innan pandemin precis bröt ut. Och sen har vi liksom halkat ner lite. Men vi ser i år, vilket jag tycker är intressant och även positivt att se, trots att vi har haft ett väldigt turbulent 2022 med krig som har brutit ut i Ukraina, som vi alla är väl medvetna om. Vi har haft och har en energikris och vi har inflation och även en begynnande lågkonjunktur, så ligger vi faktiskt kvar på de här 68% som vi gjorde förra året. Så vi har fortfarande en väldigt stor andel av befolkningen som upplever att de diskuterar de här frågorna och således tycker att de är åtminstone i viss eller stor utsträckning intressanta, vilket är positivt skulle jag säga. Vilka ämnen är det då som konsumenterna diskuterar mest? Det kan vi se här, och här har vi ju faktiskt också svaret på den fråga som vi ställde till er tidigare. För att lyfta några här, de som ligger allra högst på listan, så ser vi ju såklart, inte alls förvånande givet situationen i Europa med Ukraina och Ryssland, att krig och konflikter kommer högst som det ämne som hela 52% av befolkningen upplever att de diskuterar. Klimat ligger fortfarande högt som ni ser här som nummer 2, 44%. Sen har vi ju faktiskt den allmänna hälsan eller folkhälsan, och där är det viktigt att poängtera att det ligger både den fysiska hälsan men också väldigt mycket den mentala hälsan lägger man in i det som konsument. Så det kommer väldigt högt. Energi, inte heller så förvånande givet den situationen vi har med energimarknaden. Och till sist också då den inhemska ekonomin, och det är någonting som vi ser i Sverige är någonting som faktiskt kommer ganska högt också på andra faktorer. Folk oroar sig en hel del för det till exempel, så att det kan vara bra att ta med sig. Men som sagt, det finns många andra ämnen här, men det här är de 5 mest diskuterade ämnena bland svenska konsumenter. Då kan vi fråga oss, varifrån får folk information för att diskutera de här sakerna inom hållbarhet? Och då kan vi titta lite närmare på det och se att vi har en lite negativ trend faktiskt om vi tittar på de här lite större källorna, det vill säga dokumentärer ligger fortfarande högst. Det är väldigt, en väldigt viktig källa för konsumenterna, upplever de själva. Men det har gått ner lite, om än med liten marginal. Vi ser att medierapportering också går ner. Vi ser också att det här med egenupplevda situationer av icke-hållbarhet eller hållbarhet för den delen också går ner lite. Och samma gäller just det här med rapport från akademi och forskare. Så vi har tendenser här skulle jag vilja säga som tyder på att kanske finns en liten trötthet bland folk, men såklart också kan det bero på att vi har sett färre, inte minst kanske stora alarmistiska rapporter när vi pratar om till exempel IPCC och så. De har i alla fall inte fått samma genomslag som vi har sett många tidigare år. Någonting som jag också tycker är värt att notera här är ju, om än från låga nivåer, så ser vi att sociala medier faktiskt ökar för 4:e året i rad. Så att här ser vi en positiv trend för just den kanalen. Men som sagt, vi har fortfarande 4 stora källor skulle jag vilja säga i dokumentärer, medierapportering, egna upplevelser och även då rapporter från akademi som såklart också skrivs om i media, vill jag påpeka, som fortfarande kommer högst och som påverkar mest. Och sen kan vi väl se i botten här att aktivisterna, de har det lite tufft och kanske inte riktigt får det genomslag hos den breda massan som de kanske önskar själva. Om vi tar oss en titt lite på vilka frågor eller områden inom hållbarhet som svenska konsumenter tycker är viktigast för företag att prioritera, så ser det ut så här. Det här är någonting vi har följt under flera år. Nu tittar vi på 2022 och då i år 2023 i det här fallet för att kunna se hur utvecklingen har sett ut. Och som vi ser till att börja med, det är ju ganska jämnt. Det är egentligen inga drastiska skillnader från 2022 till 2023, utan vi ser att återvinning och återanvändning av material kommer högst upp fortfarande. En del av den cirkulära ekonomin, det ligger väldigt nära konsumenterna i många fall. Klimatet kommer också högt på agendan. Sen har vi lite mer det här inhemska fokuset. Visserligen gått ner en aning, men just det här med inhemska arbetsvillkor. Vi har också inhemsk produktion och även arbetstillfällen då i Sverige.
Samtidigt som vi också ser då en annan del av den sociala hållbarheten, just hur det ser ut i leverantörsled och just arbetsvillkor utomlands. Så att utöver de två första som är då väldigt mycket fokuserade på klimat och miljö, så ser vi att de sociala frågorna kommer högt i det här fallet. Sen ser vi också, värt att notera givet situationen på marknaden, att just energi och energieffektivitet som vi tittar på här också har gått upp kanske lite mer än många andra frågor. Men som sagt, tittar vi i det stora perspektivet och går upp lite helikopterperspektiv, så kan vi konstatera att det är ganska jämnt. Det ser ut ungefär som det gjorde förra året, och framförallt det jag tycker är viktigt att poängtera är att det är en spridning. Vi har egentligen ganska många olika prioriteringar. Det är inte så one size fits all, utan det är olika prioriteringar för olika människor. Därav att vi ser att det är ganska jämnt mellan de olika staplarna. Och det är värt att notera och även värt att fundera och hur man ska hantera som varumärke när man kommunicerar. För det gör det hela lite mer komplext. En sak är ju såklart vad är det man tycker att företag ska prioritera. En annan sak är ju vad är det man oroar sig för, och det har vi tittat lite på också. Och där kan vi också se att det är ganska jämnt om man ser utvecklingen från förra året. Krig och konflikter går upp en aning, som ni ser, inget konstigt med det. Vi har pratat om kriget i Ukraina tidigare, och det är såklart så att det är väldigt, väldigt nära i folks liv och någonting som man tänker på mycket. Det man kan notera är ju att vissa frågor som har gått ner marginellt i oro är just det här med luft- och vattenförorening och vattenkvalitet. Klimatet går ner lite, och även det här med just waste of resources, alltså resursslöseri med mera. Och det är ju väldigt mycket för att fokus har gått till kriget och den oro som finns där. Så att jag skulle inte säga att det är själv till oro för oss kanske, men definitivt värt att notera att när det kommer saker som krig som är väldigt nära i tid och rum, så är det en tendens hos människan att man kanske blir lite mindre upptagen och även då orolig för andra saker som upplevs i alla fall vara lite längre bort i tid och rum, som till exempel klimatförändringarna. Vill ni gräva ännu djupare, för det här var ju verkligen våra toppen på isberget, så har vi ju olika typer av rapporter som är relevanta för olika typer av företag och varumärken. Det finns varumärkesspecifika rapporter, men också marknadsrapporter som handlar om just våra olika marknader som man kan ta del av. Nu ska vi ta oss en titt på våra fyra konsumentgrupper, våra beteendegrupper, som fokuserar just på hur konsumenterna beter sig, inte vad de säger att de gör utan vad de faktiskt gör. De här grupperna har vi jobbat med sedan 2013, och de speglar just beteende, hållbart beteende, ohållbart beteende på de olika marknaderna, och vi kallar dem för ego, som är den här gruppen som egentligen inte är så där jätteintresserad av hållbarhet, utan agerar mest på funktion, pris, det ska vara snabbt och lätt och gärna billigt. Vi har lagom, moderate, som är en stor grupp som ni kan räkna ut. Och det här är den gruppen som kanske följer efter när andra börjar bete sig mer hållbart eller agera mer hållbart. Ja, men då tycker också den här gruppen att det är intressant. Massan kan vi kalla den för, lite försiktigt. Sen har vi gruppen smart, som ni själva hör. Det här är en grupp som kan kombinera vad är bra för mig och vad är bra för världen. Den här balansen har man väldigt tydligt. Och sen till sist hängiven, dedicated på engelska, gruppen som prioriterar hållbarhet framför allt annat. Det är viktigast, det är alltid nummer ett på listan. Vi tar oss en titt på hur grupperna har utvecklats över tid. Här ser vi då de fyra grupperna från 2013 och fram till idag. Om vi börjar med ego, som är då den här gruppen som inte är särskilt upptagen eller intresserad av hållbarhet, så kan vi ju se att den här gruppen har ju över tid i alla fall minskat från 30% 2013 när vi började mätningen till dagens då 24%. Tyvärr ser vi, om vi ska vara lite krassa här, att den faktiskt går upp lite i år. Inte särskilt mycket vill jag påpeka, så det är ingenting vi behöver bli allt för alarmerade över. Men går faktiskt förbi då, om man pratar om väldigt små skillnader här vill jag påpeka, men går förbi smart, som vi faktiskt går ner lite. Så smartgruppen tappar lite i år efter att ha haft ganska... Den långsiktiga trenden har ju varit väldigt positiv för smart, men vi ser lite av en utmaning nu kanske, givet att det är en orolig omvärld och det kanske är svårare framförallt att bete sig hållbart, inte minst givet den ekonomiska situationen på marknaden.
Lagomgruppen moderate, som ni ser, den har också minskat över tid men är ganska stabil, och framförallt sista tre åren kan vi se att den är väldigt stabil och ligger kvar på samma nivå. Medan tittar vi på den sista lite mer hängivna eller väldigt hängivna gruppen, så ser vi att den faktiskt når en toppnotering i år. Även om det är små marginaler även här, så når den 10% i år, vilket faktiskt är första gången som den kommer så högt. Den har legat på 9% som högst tidigare. Så vi ser här lite att det sker lite rörelser i år. Även om vi har ett relativt neutralt år, så ser vi ju lite rörelser som kanske är positiva, det vill säga hängiven går upp lite, kommer upp på 10%, samtidigt som vi ser att smart kanske minskar lite. Så att vi har lite olika utmaningar kan man väl säga. Men generellt sett, som ni ser om vi tittar över de senaste kanske 4-5 åren, så ser vi en ganska stabil marknad, och det innebär ju att som företag, som varumärke, måste man ha i åtanke att alla de här grupperna finns och kommer att finnas kvar över en överskådlig tid. Det är olika grupper och man behöver hitta sätt att kommunicera med dem alla fyra. Då har det blivit dags för vårt jurypris, årets insats inom hållbart varumärkesbyggande. Det här är ett pris som vi instiftade 2014 faktiskt första gången, och som är frikopplat kan man säga från övriga delar i Sustainable Brand Index, i att det är just ett jurypris där varje år utser en jury det initiativ, den insatsen som de tycker är bäst utifrån ett antal olika kriterier. Kriterierna som det här priset baseras på är följande. Det är för det första innovation. Är det här en insats av något slag som testar nya saker och kanske utmanar existerande normer i branschen eller på marknaden? Nummer två är engagemang. Skapar det här, har det här skapat någon form av konsumentengagemang, eller har det till och med kanske fått folk att agera på ett annat sätt än tidigare? Sen har vi det här med impact eller påverkan, och där tittar juryn på framförallt, är det här ett initiativ eller ett bidrag eller en insats som har potential, alternativt kanske redan har skapat någon form av positiv påverkan. Och det här är ju lite mer på lång sikt, vilket kan vara svårt, men framförallt handlar det om just potentialen att skapa påverkan. Och sen till sist såklart kreativitet. Är det här ett initiativ eller en insats som just står ut lite baserat på hur kreativ den har varit i utformning, design, varumärkesbyggande eller kommunikation? Så det här är de fyra kriterierna som ligger till grund för juryarbetet och som juryn har bedömt samtliga nominerade bidrag på. Årets jury för årets insats inom hållbart varumärkesbyggande ser ni här. Det är Helena från Deloitte. Det är Jesper från NordDDB, reklambyrån. Det är Sara Marsak från MZK Kommunikation, en kommunikationsbyrå. Och sen är det vår egen Åsa Plan som jobbar som Senior Brand Strategist här på SB Insight. Det här har ju varit ett utmanande arbete för juryn har jag förstått. Och låt oss då höra vad de har att säga själva, hur de har jobbat, vad de kom fram till och framförallt vilket bidrag som är vinnaren. Vilket är årets bidrag 2023? Här står jag igen med Åsa Plan som är senior varumärkesstrateg hos oss på SB Insight. Men i det här fallet så ska vi prata med dig utifrån att du har varit ordförande i juryn i årets insats inom hållbart varumärkesbyggande. Precis. Och det har varit ett tufft jobb. Ja. Ja. Ja, vi i juryn, vi har haft mycket att göra. Vi har haft väldigt många nomineringar i år. Ungefär 60 stycken. Så vi har haft som sagt mycket att göra och gå igenom här. Väldigt fina och ambitiösa bidragen. Och det är roligt att se hur man jobbar med hållbarhet idag och vilka fina insatser som görs. Precis. Och vi har ju de här kriterierna. Såklart, men är det något speciellt som ni har tittat på mer kanske, eller som du vill lyfta fram i arbetet? Ja, nej men faktiskt. Vi har också varit lite inspirerade av tanken att hur pass skalbart är det här, den här idén, det här projektet? Hur har man möjlighet att dela med sig med den här kunskapen? För det är ju det som hållbarhetsarbetet någonstans faktiskt landar i, att vi ska dela med oss av den här utvecklingen. Så det har varit också en infallsvinkel i vårt arbete. Mm. Spännande. Och då blir vi såklart ännu mer nyfikna på just drygt 60 nominerade.
och vi har kokat ner det här, eller ni har kokat ner det här till tre finalister, och sen nu ska vi också få veta vem som är nummer ett, det vill säga årets insats inom hållbart varumärkesbyggande. Ja, och jag läser nu upp motiveringen och den lyder som så. Innovation och transparens är ledorden i denna insats som vänder på perspektiven genom att sätta ljus på en av vår tids största CO2-utmaningar. En värdig vinnare som har fått imponerande genomslag långt utanför Sveriges gränser med potential att utmana hela industrier att bli fossilfria i produktionskedjan. Projektet är lika nydanande som effektfullt i sin visualisering, där mottagaren genom open source teknik kan följa framsteg och bakslag i realtid. Istället för att nöja sig med en elektrifierad fordonsflotta så tar Vattenfall och Cake steget längre med det första riktiga fossilfria fordonet även i produktionen. Så juryn ser fram emot att följa rökutvecklingen i glaskuben och den fortsatta resan med Vehicle of Change. Så stort grattis Vattenfall och Cake för en mycket fin insats. Snart är det ju dags att titta på rankingen i Sustainable Brand Index och se hur de olika varumärkena uppfattas inom hållbarhet. Och för er som har varit med innan så vet ni att det finns ju också en kommunikativ aspekt av Sustainable Brand Index. Om man vinner sin bransch, om man vinner hela Sustainable Brand Index, så har man ju möjlighet att kommunicera och berätta om det här. Och det här har ju varit föremål för lite diskussion, vilket vi tycker är superbra. Och det har också varit en diskussion internt hos oss. Efter diskussioner och beslut så har vi kommit fram till att vi har i år gjort om lite hur materialet ser ut, det här kommunikationsmaterialet, och även framförallt förtydligat vad man får säga och vad man inte får säga. Så här kommer det se ut i år, det här sigillet som man får om man är någon form av vinnare. Vi har också tagit fram ännu striktare riktlinjer kring vad man får säga och inte får säga. Och är det så att du som tittar idag till exempel upplever att någon form av kommunikation kring det här inte känns okej, så har vi också tagit fram en liten whistleblower-adress kan man väl säga, där man kan mejla reports@sbindex.com. Så att det här är ett grepp vi har tagit i år, och vi hoppas att effekten kommer bli att det blir tydligt för alla vad det är vi mäter, det vill säga uppfattningen av hållbarhet, och vad man får säga om det här som vinnare och branschvinnare. Nu är det faktiskt dags att titta lite på hur varumärkena har presterat i Sustainable Brand Index 2023. Först ska vi dock involvera er igen, och det kommer ytterligare en fråga som ni kan svara på här. Och frågan är, hur tror du att förtroendet bland konsumenter vad gäller hållbarhetskommunikation har utvecklats under det senaste året? Innan vi börjar titta på hur rankingen har utvecklats och var olika varumärken hamnar, så är det ju alltid bra att förstå hur fungerar rankingen och vad baseras den på. Och rankingen i Sustainable Brand Index är ju verkligen toppen på isberget. Det finns massa annat där under att titta på. Men det vi tittar på just rankingen är två övergripande områden, där miljöansvar och socialt ansvar. Och vi definierar det när vi frågar respondenterna utifrån de globala målen. Så att de målen som är miljöorienterade, de använder vi när vi frågar om miljöansvar, och de målen som är mer socialt orienterade så att säga, de använder vi när vi ställer frågor om socialt ansvar. Så det här är de två övergripande områdena som vi sedan lägger på varandra för att räkna ut rankingen. Och det som är bra att komma ihåg med rankingen är att den går från 0% till 200%, för att man kan få 100 inom miljö och 100 inom socialt ansvar. Vi tittar på den genomsnittliga
rankingpoängen i Sverige, det vill säga de här 0-200% som jag pratar om, och det här är då genomsnittet av alla varumärken i Sustainable Brand Index. Och här kan vi ju se en ganska kraftigt positiv uppgång i år, från 43% som var förra året i Sverige, den gula linjen här som ni säkert kan se, till 52%. Så att det här är en ganska stark uppgång. Vi ser alltså att det är fler konsumenter som är positivt inställda till företagens hållbarhetsarbete och uppfattar dem som hållbara. Från övergripande poäng till lite mer specifika resultat. Här har vi ju då de olika branschvinnarna i Sustainable Brand Index 2023. Och jag ska inte gå igenom alla för er, utan ni kan själva se. Det är 36 branscher. Vi har några nya branschvinnare, vi har några gamla branschvinnare, vi har också några nya varumärken som har kommit in, och den branschen som faktiskt är ny i Sverige i år, det är den som vi här kallar för cleaning and hygiene, alltså städning och hygien, och där ser vi att Grumme kommer in på första plats. Kan vara värt att notera. Annars ser vi också några bekantingar i de olika branscherna, men framförallt vill jag bara framföra mitt stora grattis till de olika vinnarna i respektive bransch. Bra jobbat, ni har imponerat på konsumenterna. Och vi rör oss från branschvinnarna till topp 10 i Sustainable Brand Index 2023. Och då kan vi se ganska många bekanta, men vi har också några nya på topp 10. Vi har ICA och I Love Echo. Det vill säga I Love Echo-varumärket som kommer in på topp 10, låg faktiskt 11 förra året. Vi har då Grumme som jag alldeles nyss nämnde också, presterar bra, kommer in på en fjärde plats totalt. Och sen har vi ju då Änglamark som fortsätter komma ganska högt, och även IKEA som då var förra årets vinnare i Sustainable Brand Index 2022. Så att vi har ju, som ni kanske redan vet, en ny vinnare i Sustainable Brand Index 2023. Det är en ny gammal vinnare får man säga. Apoteket AB vinner Sustainable Brand Index 2023, och det här är ju ett varumärke som vann 2016 och 2017 och sen har halkat ner lite men är nu åter på toppen. Så grattis Apoteket, välförtjänt! Vi i Apoteket är mycket glada och stolta över att Sveriges konsumenter har utsett oss till Sveriges mest hållbara varumärke. Det ser vi som ett kvitto på att vi är på rätt väg. Vår vision är ett liv i hälsa, och i den lägger vi både miljö och social hänsyn. Varje dag hjälper vi människor att få rätt mängd läkemedel med sig hem och att även kunna använda läkemedlen rätt. Men när det trots allt blir läkemedel över hemma, då uppmuntrar vi att man lämnar in dem tillbaka till apoteket så att de inte riskerar att hamna i sjöar och hav. Resursåtgången i samhället är något vi alla behöver hjälpas åt att minska på, och vi strävar efter att våra förpackningar och vårt emballage ska vara återvinningsbart eller om möjligen gjort av återvunnet material. Men nu höjer vi ambitionen ytterligare. Vi har satt vetenskapligt baserade klimatmål och vi strävar efter att halvera våra växthusgasutsläpp till 2030. Det är ett stort jobb, vi jobbar brett över hela värdekedjan och vi behöver jobba tillsammans i vår bransch och ihop med våra leverantörer. Vi vill att hälsa och möjligheten att göra medvetna val ska vara tillgängligt för alla, och vi ser den här utmärkelsen som att konsumenterna uppskattar vårt arbete. Igen, tack så mycket! Grattis igen till alla vinnare! Starkt jobbat! Och är det så att ditt varumärke är med på rankingen, så finns det ju en möjlighet att ta del av lite mer och lite mer djupgående insikter. Vi tar ju fram skräddarsydda varumärkesrapporter på djupgående nivå till alla de varumärkena som är med i rankingen. Så att om ni undrar vad som finns för er, hör av er. Till sist, innan vi börjar avrunda, så ska vi ta oss en titt på just det här med kommunikation om hållbarhet. Det är en ganska svår nöt att knäcka, och vi vet att vi har lite utmaningar med det. Så låt oss ta en titt på hur konsumenterna uppfattar hållbarhetskommunikation på marknaden idag. Först och främst, låt oss titta på hur attityden till hållbarhetskommunikation ser ut. Det vill säga, tycker man att det är bra och intressant och något som man vill se mer av? Är man positiv till det här? Ja, men det kan vi ju konstatera att i Sverige ligger det på 47% idag som är positivt inställda till hållbarhetskommunikation. Ungefär samma nivå som det har legat på de tidigare två åren. Vi har också ungefär, vill jag ändå
poängtera en fjärdedel av befolkningen som inte är lika positiv utan tycker att det här med hållbarhetskommunikation inte är så bra och kanske till och med lite tråkigt. Så att det är såklart en utmaning för alla varumärken idag. Tittar vi istället på det som jag kanske tycker är ännu mer intressant, det vill säga litar man som konsument idag på det som sägs generellt sett. Och här tittar vi just då på, okej, tycker man som konsument att det som sägs av företag generellt idag inom hållbarhet är något man kan lita på eller inte? Och här kan vi ju faktiskt se att vi har fortfarande lite mindre absolut än förra året, men det är väldigt marginellt. Utan vi har fortfarande stora problem. Vi har ungefär en tredjedel av befolkningen som inte litar på det som sägs av företag inom hållbarhet idag. Och det är en fortsatt stor utmaning. Och framförallt är det så att det är ganska många som ligger mitt emellan de här två delarna. Det vill säga de 28% idag som litar på det som sägs och de 30% som inte gör det. Den stora, ytterligare en stor andel ligger ju däremellan. De kan inte kanske riktigt bestämma sig. Och det finns ju definitivt fortfarande en ganska stor risk att de kommer att vandra emot det negativa givet att vi vet att det är svårt idag att kommunicera hållbarhet på ett sätt som är tydligt och trovärdigt. Låt oss summera lite det vi har gått igenom nu under det här webbinariet. Och tittar vi på marknaden i stort så kan vi väl dra några övergripande slutsatser. Vi ser till exempel att intresset för hållbarhet bland konsumenter fortfarande är stort. Det är positivt. Det går åt rätt håll. Fortsätter där. Vi ser också att fler och fler konsumenter är positivt inställda till företagens arbete. Vi har sett både en ökad kännedom. Folk har fler åsikter, upplever att de kan och vet mer. Men också fler positiva konsumenter. Så att båda de två sakerna går åt rätt håll. Å andra sidan så kan vi väl se att vi ser vissa tendenser. Framförallt kanske kring en viss mättnad bland konsumenterna vad gäller just information och de här källorna vi tittade på, media, rapporter från forskare med mera. Vi ser att det finns en tendens i alla fall till en viss trötthet kanske, och det kanske är svårt att klandra dem för ibland också. För det är ju så till syvende och sist att kommunikationen är fortfarande en utmaning för företagen. Vi ser att intresset har vissa utmaningar för sig, och även just förtroendet för hållbarhetskommunikation är inte där det behöver vara, skulle jag säga. Så att några positiva och några negativa, eller i vart fall förbättringsområden för er där ute att ta tag i. Det vi har pratat om idag och lite till finns i den officiella rapporten som nu är tillgänglig på vår hemsida sbindex.com. Vill man gräva ännu lite djupare så har vi ett antal olika erbjudanden. Är ditt varumärke med på rankinglistan i Sustainable Brand Index så finns det ett antal olika rapporter, djupgående varumärkesrapporter, skräddarsydda för ditt varumärke som vi kan erbjuda. Hör av er om det är i så fall. Är ditt varumärke inte med på rankinglistan men du vill fortfarande gräva lite djupare och förstå konsumenter, händelser på marknaden, hur det har påverkat, så har vi det som kallas för en marknadsrapport eller en market report. Den finns också tillgänglig på vår hemsida. Så gå in på www.sb-index.com eller hör av dig till någon av oss här. Jag hoppas höra från dig.